Suck och stön. Det här blev som en flopp. Jag skulle egentligen ha... Jag fick slut på byggmaterial. Jag skulle bygga en hylla till... Ja. En passage till en kattvinda som vi inte har haft förut. Ja, skitsamma. Och så är jag som halvless på att se den här, det här brevet som har legat... Som har legat framme i huset hur länge som helst och riskerar att tappas bort. Och så är jag oerhört less på att se den där mätarställningen. Brevet innehåller drevet. Så jag tänkte jag tar mig för att byta här nu, för jag... Ja... Tappa inspirationen och så får familjen på handbolls match. Eller de ska se på damlaget. Ja, så vi gör det. Det är rätt många olika som säljer de här dreven. Byggma. Jag köpte det här ifrån Octo Classica, tror det hette. Det verkar vara något polskt. Och då får man drevet. I det här utförandet. Ibland så får man bara det lilla drevet. Men här verkar vara med hela. Jag har sett någon. Jag har sett någon. Någon film om det här. Så jag vet vad som väntar mig ungefär. Jag har haft loss den här. En gång tidigare också för att byta lampor igen. Så det är. Ingen särskilt avancerad. Procedur. Jag ska börja med att ta ut den där. Här sitter det två stycken torr 25er. Där och där. Och så de här, de tar jag. Jag har en skruvmejsel som jag ska plocka upp här. Den här har jag i vanliga fall när jag ska avhonad. Jag har den när jag håller på med de här glidoken till exempel på bromsar och sånt där. Som har lite sköra gummidamasker. Då brukar jag ta den här. Jag klarar oss än så länge. Det är nämligen så att man vill ju inte skada de här. Jag kan se om jag kan göra en live poppning av de här. Så. Tjugofemma. Lägg dem i en burk på golvet. Sen när man liksom har tagit loss den, så lyfter man upp den. Brukar lägga upp den, när gjorde jag. Så poppar jag de här två. Och sen tar man ut de här. Och så, om du har en turbo, som jag. Och så stor klocka. Då tar man ut slangen här bakom också. Det där är ju typ en vakuumslang som styr turbomätaren. Den är bara att dra bakåt egentligen. Så på undersidan så sitter en sån här längst ner. Jag tror att det är man har färdator. Nu är det 26 149. Är det snart historia? Då ska vi hem här då. Nu ska vi då alltså få isär den här. Och det här det var en VDO. Det är noga då man beställde den här. Det finns två olika. Nu minns jag inte vad den andra var. Men det finns en annan. Den, det som skiljer de här två åt. Det är att mätarställningen är uppdelad i rutor. Eller om det var trippmätaren. Det var någon av dem som var. Det var alltså att själva panelen var uppdelad mellan siffrorna. På något vis. Men det här är VDO. Och där är en massa torxar som ska ut. Och det är även. De här har jag för mig. Vi ska se. Då rekommenderar jag inte att ni använder er av en motorhuven. För att göra verktygsingrepp. Eftersom att den är alldeles för lutande. Då kan man istället. Perfekt. Ja, om man nu.
egentligen bara ska byta lampor, då har man kommit till vägs ände. För det, då är vi här så att säga. Då är det bara att byta lampor och sätta tillbaka dem igen. Men det ska inte vi, vi ska vidare. Det man glömmer, det är de här små rackarna i där sitt. De sitter på såna här lite längre mottagare. Men det är som ett liksom race runt om med 10-ans torx. Som man skruvar, lägger i en låda. Och så de här två då, bredvid. Ja, i mitten där nere. Det sitter en 8 mm mutter där bak. Som håller fast turbomätaren på något vis. Den ska man ta bort också. Så inte det blir någon knas. Så. Ska vi ge oss på det här. Här handlar det om att vara försiktig och inte ha för bråttom. Sådär va. Ljus är fint. Räkneverket, det sitter ju fastskruvat bakifrån. Av allt att damma. Skulle tro att det är de här tre då. Hur kan man komma åt dem då på ett lindrigt vis? Det var det ännu mindre torx. TX8. Rätt direkt. Fina det. Nu börjar den vara lös här. Håll jag igen med ena fingret. Skruva ut den sista. Den tredje och sista. Lägg vi ner den igen. Och den här sitter ju som min styrning. Själva nollställningsapparaten här. Knappen. Oj. Och även här nere är det. Här är också stift. Som man ska passa innan i sen. Sen är det såna här små stjärnskruvmejslar. Philips head. Här vill man ju inte slinta och penetrera hela. Alltså varför ligger det helt plötsligt brickor överallt? Vad var det där då? Ser ni? En pytteliten en. Vad trasig. Lägg det bredvid. Hoppsan, hejsan. Ut med det gamla, in med det nya. Det är verkligen inte ett mantra som jag har. Men det passar väl någorlunda idag. Jag verkar ha fått rätt grejer i alla fall. Jag ser att det är lite vaselin inblandat här. Hålet mitt var lite mindre än vad den här var. Jag vill helst inte volda dit den heller. Hur blev det där då? Det är ganska stort spel på själva här nere, mottagaren, så att han kan nog sitta lite olika. Då tar vi de här Philipsarna igen. Sätter i. Fingret.
finger tight. Ja, men då var det här åtgärdat. Jag vet inte hur mycket ni har lyckats se av det här om jag ska vara ärlig, men jag gjorde mitt bästa för att få med mig det. Just det. Jag måste kolla om man ser vart den här brickan kommer från. De har ramlat ut någonstans. Jag har ingen aning. Så. Den på plats där. De fyra på plats där. Nu är vi nöjda. Sen då applicerar vi mätartavla i mätarhus. Då kan vi förlåta den där styra. Sen då ska vi alla kontakterna ner i respektive hål. Noga att det är bra. Det är bara för att jag ska ha någonting att ha som omslag på videon. Nu kommer jag skruva fast de här små rackarna först. För att säkerställa att den sitter på plats. Så. Det var ju de här till räkneverket. Jo, brickan. Det är med mycket stor sannolikhet någonting som har suttit på den här. Där uppe alltså. Så vi säger att det är det. Så slipper jag tänka på den här. Det kan jag väl tipsa om. Har man såna här. Och den här är i stort sett lika bred som en bitshållare med låsning. Det funkar inte. Det måste vara en sån här bitshållare som är håll fast med magnet. Eller det måste inte det. Det funkar ju med den här. Men ni ser att det blir en dålig vinkel. Ja, roligare än så här blir det inte. Det är allt jag kan säga. Bloody hell. Jag ska trycka in den här för att få den över kanten. Och då känner jag att den är stum. Varför? Just det. Där ska den vara. Ingen annanstans. Börjar vara med igen. Så, nu kommer man den här vägen på något vis. Så in i hela huset. Inte samma någonting. Den där funkar fortfarande. Då är det ju först den här gröna racken här bak som var till färddata, men den ska vara där, det känner jag med. Knäppa här. Så, klickar vi den. Så är det två hål här nere i botten som lägger in den i. Där och där. Det ska den som klickas i, och så i mitten verkar det vara någonting. Grön. Men vars är turboslangen då? Där är han, precis. Styrt i den. Klicka i de gröna. Då avapplicerar man foppa. Så. Jaha. De är väl liksidiga egentligen, eller upp och nervända, eller rätt väg, eller luften kom då ut ur dem hur som helst. Det är ju bara
De har tagit isär de här i såna där. Det är bara att klämma, bända och trycka och pula tills han sitter. Nej, men vad gör du, Jonas? Ja, men i stor sinne så skruvar jag isär den här för tredje gången. Nu börjar jag vara ganska vass på hela proceduren. Den här nya fina, den var rätt kass. Så det jag fick göra var att jag fick ta den gamla, det gamla stora drevet. Vad heter det, plockar jag bort den här, den trasiga, det trasiga drevet, och monterade dit det som hade lossnat ifrån den här inne i mekanismen. Lyckligtvis så hade den här gett sig och inte något annat. Jag såg hur han stod och tugga. Och så gick han upp så här långt ettan. Och så sen slog han ifrån. Så jag kan väl säga att jag var inte alls så himla imponerad av det där. Jag tror att felet var att han gick för tungt på axeln. Så att, ja, det ska han helt enkelt inte göra. Han ska gå hemskt lätt. Så den där 3D-printningen hade inte blivit så bra. Vi får se om det går att använda den ändå då. Jag känner mig väl ganska säker på att det här kommer att funka. Det var en helt annan känsla om man satte dit den gamla igen. Men det kunde man ju inte gärna veta. Men nu vet ni det. Det ska gå hemskt lätt på axeln som man trär på drevet på här. Annars kommer man kärva för det. Och så går det sant. Ett försök. Det ska jag tro att det är någon aktivitet där ändå. Härligt. Ja, det var ju alltså en fix på det här då. Först en fix, sen en fail, sen en fix av failen och slutligen en fullbordad fix. Skönt. Då får jag tacka så hemskt mycket för att ni har sett den här filmen. Ni behöver inte göra de misstagen som jag gjorde. Väldigt kritiskt. Känn så att det är tillräckligt stort hål i själva styrningen i mitten på den där lösa. Det lösa stora drevet som ni köper om ni köper den här typen. Men det gick väldigt lätt att peta loss det lilla drevet ifrån det här Octo Classica. Det var samma dimension på axeln. På deras alltså 3D-print. Så det går att göra det om inte annat. Annars är det bara att konstatera att det här var framgångsrikt. Vi ses när vi ses.